Hej allihopa, välkomna till en ny video och kanske en ny serie också. Och jag är här med Lukas. Okej, då kör vi Skate Free! Ett klassiskt spel med ett väldigt gammalt sådant. Och vi ska väl bara göra lite det var inget skill. Det var bara mest trash, putte. Okej, let's try that again, shall we? Åh, skillade direkt till 76 på oss. Ja, det har vi. Ja, det är potential. Ja, vi vet inte hur det kommer att bli. Det var vad kostar 16. Ja. Åh, vad gör du? Ta foot, eller? Du fick mig foot ut. Tillräckligt. Hallå! Jag kör på dig för helvete. It's a ghost! Oh, cares. Oh, what? He is a wizard. He's a wizard. He must be a wizard. There's no other way. Woo! Oh, guys. Ow! Yeah. Look, I'm going to talk a little harder. Okay. Yo. Wow. Lukas, vill du berätta för tittarna vad denna gubben heter? Börje. Ja, han heter Börje. It's a pretty cool name. And also my dad name is Börje. Ja. Fast denna gubben heter så fett. Woo! Okej. Okay. Oh, I'm an just nu gör vi bara Daemon, men det är bara för att se om ni guys gillar detta spelet. My god, I'm away! Om ni vill, jag testar Daemon för att jag vill se om ni guys gillar detta. Så thumbs up om vi ska ha detta som en serie. Så kan jag köpa hela spelet. Så ska jag köpa hela spelet. Jag lovar. Va? Så du måste ju thumbs up. Ja, yeah, thumbs up. Gilla videon. Och då kan Lukas också vara med i hela serien. Jag har provat att flera lite på FIFA. Mm. Men, alla de skaters, man. De skaters. Okej. Good. Okej. Get ready. Trilla inte ner vattnet. Okej. Get ready. Oh, get wrecked, bitch. Get wrecked, yeah. That's it. Okay, go get it, everybody. For the epic adventures. Oh, no. Woo! Get ready. For the peak. Yo, Ronald! Woo! Can we help out with this? Nah. Take the skateboard. Wow! Cool, I fick the skateboard in the ring. Okay. Jag har inte spelat detta spelet mycket. Jag har inte spelat det mycket off-cam. Så därför är jag kanske lite shit. Oh! Det kallar jag skill, mate. Lukas, du skulle sett... Du skulle sett den skillen. Den var så jävla snygg. Ja, men hallå! Jag ska köra in i dig, din motherfucker. Woo! Oh yeah! Oh yeah! Kör på dig, mamma. I'm not having that computer to börja om hela videon. Okej. Hello, get out of the way! Boom, bitch! Get out the way! Get out the way! Han slår ner mig. Det är taskigt. Alltså han är skittaskig. Han slår ner mig. Okay, let's. Oh, block the haters, Okay, now are we ready to go, buddy? Let's go, buddy. Oh, you see, I don't know how to go over it.
But who cares? I don't. Jag kommer ju köpa hela spelet om ni fan så upp som en serie. Detta är också ett gammalt spel, men många gillar det att kolla på YouTube också. Åh, oh, man kan hoppa. Oh, kolla, han är skitsnabb. Wow! Nu ska vi skilla han här på trappan. Börja. Det gick inte så bra, Börje. Va? Kör du för trappan? Kör för stolpen! Nej, det gick inte så bra, va?